som slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa boti för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Vedinvå värmer lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, om går upp och släppa en stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader nöja. Bara bastu, hejta på så säg din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, om går upp och släppa en stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader nöja. Bara bastu, hejta på så säg din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vatten och mig rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värma jär. Sveitti lackar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, om och upp och släppa en stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader nöja. Bara bastu, hejta på så säg din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu. Vi ska vara bastu, om går upp och släppa en stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader nöja. Bara bastu, hejta på så säg din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. La Sardineta.